Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom vikt i Matteus 1-avsnittet där. Och det är ju sidan 83. Vad ska man tänka sig? Jag har ju skrivit G där. Varför det? Därför att vår standardenhet är gram. Egentligen, jag skriver det i mitten. Gram eller... ett gram ser jag där. Och det är i gram ju. Då kan man... skriva att det är ju 1000 milligram. Samtidigt om man har ett hektogram så är det 100 gram. Och sen om man har ett kilogram där så har vi 1000 gram. Eller 10 hektogram där. Och den som vi har använt hittills är ju ton. Så har vi 1000 kilogram där. Om vi pratar om hekto, så har vi varje hekto är det, eller varje kilo är ju 10 hekto. Så det måste vara 10 000 hektogram. Vill man göra det med gram, som är lite onödigt just nu, men ni kan väl göra det, det blir... det blir hur många nollor, det blir 1 miljon gram. Okej. Men det viktigaste är att ni vet det. Man brukar göra så här. Gram där i mitten. Och så har man varje steg så. Och då har man milligram där då. Så man går till vänster. Så tar man multiplicerar med 10 varje steg. Det är därför man får 1000. Går man till höger istället. Går man till höger. Alltså milligram här. Och sen gram här. Så börjar från milligram där. Då dividerar man istället med 10. Så. Okej. Så om jag går tillbaka här nu då. Så har jag. 2 steg för att få hektogram. Alltså dividera med 10 där. Dividera med 10. Och sen ett steg till för att få kilogram. Så dividera med 10. Så från gram till hektogram. Då dividerar man med 100. Och sen från gram till kilogram så dividerar man med 1000. Och sen vi har ju 3 steg till. Och så får vi ton där. Okej. Okay. Så dividerar med 1000 där. 10. Förlåt. 10 där. Men om däremot vi ska tillbaka. Så har vi hektogram där. Gå tillbaka. Eller till vänster. Så istället vi multiplicerar med 10. Så ett hekto. Är ju 100 gram. Som vi har gått igenom redan. Innan. Och sen en till så får vi kilogram där. Så vi måste multiplicera med 10 där. Och sen har vi. Sen har vi ton där. Så vi multiplicerar med 10. Så om vi går tillbaka från ton till 10 så har vi 10 gånger 10 gånger 10. Gånger 10 gånger 10 gånger 10. Alltså 10 upphöjt till 6 som vi har nämnt innan. Så 1 ton. Är lika med 10 upphöjt till 6 eller 1 miljon gram. Ett kilogram till exempel är ju 10 upphöjt till 3 gram. Okay, den här 10 potenser som jag har gått igenom i min förra video är jätteviktigt att kunna nu. Okay. Ska vi kunna ta ett exempel då? Till exempel 5 kilogram. Vad är det i gram till exempel? Och då vet vi att 1 kilogram är lika med 1000 gram. Så har vi 5 multiplicerat med 1000. Så har vi 5000 gram. Okej, 10 upphöjt till 3 förra gången. Så jag vill inkorporera här. Jag vill att ni ska repetera på något sätt. Det är därför jag skriver 10 upphöjt till 3 istället att jag skriver 1000. Så att ni kommer ihåg det.
Och då har vi 1,5 gram till milligram då. Och vi vet att ett gram är lika med 1000 milligram. Så har vi 1,5 multiplicerat med 1000. Då har vi 1000, förlåt, 1500 milligram. Okej. Vad händer då om vi gör tvärtom istället? Så har vi till exempel 400 milligram. Vi ska omvandla den till gram. Vad ska man göra då? Om vi går tillbaka här. Från milligram. Här har jag. Jag ska ringa in den med grön. Och jag ska gå tillbaka till gram. Alltså det betyder att jag måste dividera det med 1000. Så om jag går tillbaka. Så har jag 400. Dividerar jag det med 1000. Och när man dividerar med 1000, vad gör man då? Då flyttar man kommatecken åt vänster. 3. Så det är många nollor som finns. Så har vi 0,4 gram då. Okej. Till exempel 11 hektogram. Vi skulle ju omvandla den till kilogram. Och då vet vi redan att vi skulle ha från hektogram till kilogram. Då dividerar vi med 10. Så har vi 11 genom 10. Flyttar kommatecken så får vi 1,1 kilogram. I princip det är den som händer med vikten. Det är inte så mycket man kan tänka på sig också. Även det finns ju ett exempel i äran. En påse med kryddor väger 6 gram, säger här. Hur många kilogram väger 100 påsar? Ja. Så till exempel. En påse. Motsvarar 6 gram. Jag antar att ni har bok. Så när ni tittar här så går ni. Det här är sidan 84 nu. Med ett exempel där. Hur många kilogram väger 100 påsar? Så det betyder 100 påsar. Det måste vara 6 multiplicerat med 100 gram. Då har vi. Nej, då är det fel. Det är samma svar. Men jag vill inte att ni ska bli förvirrad där. Jag menar att det är 100 multiplicerat med 6 gram. Alltså 6 gram är en påse. Då har vi 600 gram. Nu pratar vi om 600 gram. Hur mycket är det i kilogram? Okej. Så om vi går tillbaka i den här nu. Då har vi gram här. Vi går till kilogram. Det betyder vi dividerar med 1000. Så vi ska dividera det med 1000. Så får jag 0,6 gram. Vi ska se om bidrar då. Hur många påsar ska man köpa om man vill ha 3 hektokryddor? Så har vi en påse där då. Vi skriver där en påse. Är lika med 6 gram. Och sen vet vi att x påsar ser vi. Det vet vi inte än. Det ska vara 3 hektogram. Som motsvarar 3 hektogram är ju 3 multiplicerat med 100 gram. Så har vi exposar är ju 300 gram. Vad ska man göra då? Jo, kan man göra så här. Om x 1 gånger någonting ska vara x ju. Så det måste vara 6 gånger någonting ska vara 300. När man har multiplikation, det är lika bra att dividera det också. Så kan vi dividera 300 med 6. Då har vi 5, 10. Så för att väga 300 gram, det måste vara, behövs 50 påsar.